Hej Robin. Hej Martin. Jävlar, ska vi till Finland? Måste efter den andra jävla vägen. Tar vi oss ner om vi svänger upp här? Ja, det gör vi. Ja, det var. Eller ja. Ja fan, annars har jag byggt fel åt helvete. De bygger ju inte som jag vill. Varför ska jag behöva anpassa mig efter deras jävla vägar? Åk några biljävel. Det stod bara Sundborn på den här skylten. Är det fel igen då? Nej, rätt vinka. Ja, jävlar du. Det är fan farligt det. Vi får se om vi kommer fram i tid. 3 timmar och 20 minuter, faran Stockholm. Klarar vi inte det, då är vi väl ändå kass. Kör då! Gubbjävel! Missa färjan för det här jävla skiten. 3 timmar innan vi går till Stockholm då. Maxi sa. Vilket skit. Kommer att missa VM du. Ja, jag vet. Kör vill så här. Men vad fan, det är rätt. Vart då kommer Kika Maxi då? Stressen hopar sig. Ja, jag vet. Oj, titta. Där är han. Nu åker jag på honom. Jävlar, vi är snart framme. Ja, om inte Rickard hade lurat det så hade vi varit för sent. Ja, vi var för sent. Rickard är snart då. Hej Johan! Hej! Är du på VM? Ja, det är bra. Ja. Ska du vinna idag? Ja, jag ska vinna. Du får bara komma två. Då har jag en rota. Det är sån här tennismat. Ja. Det är det som är VM-mat. Jajamän. Är du på VM, John? Nej, jag är på VM. Shit. Då ska vi köra.
yhtä puolella kolaroidaan. Siellä muun muassa Patrick Lindelot on kolarissa mukana. Jo tuossa suora ollaan. Lindelot pääsee sitä kuitenkin nää uutta aivan viimeisten joukossa jatkamaan matkaa. Hallå, hallå! Hallå! Det går ju bra det här! Ja, det går ju bra!